Åh, det här kommer sluta illa. Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt spel här på min kanal som heter Pogo Stuck. Egentligen så är fulla namnet på det här spelet Pogo Stuck Rage with your friends. Men eftersom att jag inte har några vänner som äger det här spelet så kommer jag att spela Pogo Stuck själv. Jag ska bara säga det nu direkt från början att jag har fått en kod till det här spelet. Den som har utvecklat det här spelet skickade ett mail till mig och sa: här har du en kod om du vill spela spelet. Bra, då har vi fått det ur vägen. Jag har fått det här spelet gratis, men det är inte därför jag spelar det, utan jag spelar det för att jag tyckte att det såg roligt ut. Det här spelet ska ha tagit inspiration ifrån Getting Over It. Och om det här spelet är på något sätt likt Getting Over It, då vet vi att det kommer sluta illa. Nej! She smiled in defeat with unconquerable eyes. Ja, men vi hoppar väl rakt in i det. Jag tror att det här är min gubbe. Det ser oerhört vacker ut och glad. Så play. Oribot Shikanda! All right, så här är min gubbe, oerhört vacker, och ni kan ju se. Vänta, va? Här kan vi se då vilka som har rekordtiden. Den som leder har rekordet på 4 minuter 38 sekunder och 139 millisekunder. Där kommer vi att slå idag. Nej, det tror jag inte. Jag är på en hoppstylta och jag ska väl ta mig högst upp på ett berg. Mer än så kan det väl inte vara. Det här kommer sluta så himla bra. Jag känner det redan. Jag känner hur hatet bubblar inom mig. Och det kommer släppas lös vilken sekund som helst. Kolla, det här är hur lätt som helst. Jaha. Åh, jag gick upp i level. Very nice. Fick jag lite kläder eller någonting då? Det hade varit nice. Det jobbiga är att den hoppar hela tiden. Så du kan inte stå stilla liksom på ett ställe. Ja, git! Åh, det här kommer inte bli lätt. Det här är det längsta som någon någonsin har kommit. Kolla vad långt vi kom. Det här är det längsta som någon någonsin har kommit i Pogo Stuck. Jag är världsbäst. Hej, där är någon annan. Hallå, Leand Dream, jag ska komma ifatt dig nu. Hur kom du förbi den här bananen? Berätta dina hemligheter för mig. Leand Dream. Leand Dream. Ja, jag är bara git. Hej, hej. Och du har ju redan fått någonting. Du har ju en kon på huvudet. Kolla min idé. Leand Dream. Följ min... Oh, nej. Oh, jävlar, vad hade han? Världens fräs. Kan man få fräsgrejer också? Okej, jag tror jag måste landa uppe på det här bananskalet. Stopp. Nej. Nej. No. Oh nej. Slutar illa. Slutar illa. Vänta, byter du kläder? Kan jag byta kläder nu? Vi kan ha en hatt på oss. Nu har vi en hatt. Vi är helt orange och vi har en kon. En dumstrutshatt på oss. Åh, tack. Åh, jag kom upp! Nej! Sluta studsa på huvudet! Åh, det här är inte bra. Nej! Åh, mamma! Nej, nej, nej! Vänd om och då! Leand Dream, hjälp mig! Hjälp mig! Ta min hand och visa mig vägen! Du har, måste ju ha klarat det här någon gång. Konkarl! Konkarl får du heta nu! Fask! Vad gjorde jag där? Hur gjorde jag en fräsgrej? Jag tror jag gjorde en fräsgrej. Men jag vet inte hur jag gjorde. Men jag vill veta hur man får sån raketfart. Oh, varför får du? Hallå Fury! Visa hur du gör sån raketfart. How do you do? Nej! Oh my god, det här är det svåraste. Det är ingen som har kommit förbi det här någonsin. Där! Det var när man gjorde en volt! Jag visste det! Okej, jag har koll på läget. Jag har koll på läget. Jag måste bara göra volter, okej? Oh my god, det här är ju inte alls irriterande. Oh yes! Jag bara git! Okej. GM rak. Stå still. Flip. Ja! Oh my god! Pro player Pogo Stuck. That's me. Och hoppa inte av nu för fan. No. No. Okej. Nu är jag nervös. Ah! Hoppa. Nej, okej. Okej. Lugn, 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 lugn. Nej! Mamma mia pizzeria. No. Oh yes, okej, jag har det här, Gattis, Agattis, goddammit. Okej, lugn i stormen. Nej, vad fan skulle du ner där och göra? Okej, jag gick upp i level i alla fall. Okej, vad fick vi nu i vår wardrobe? Jag fick någon stick. Oh, candy cane, very nice. Fick vi en till traffic cone. Nu är det ju Carl Cone på riktigt. Alltså jag börjar få ont i armen här nu, för jag trycker fram och tillbaka så jävla mycket. Men det säger nog mer om hur inte tränad jag är
än vad det säger om hur spelet är. Yes! Okej, nu då. Nu då. Yes! Oh, nej! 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 Ja, det här kommer verkligen vara ett sådant här spel, va? Vi har verkligen satt oss i skiten igen. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag tycker inte om det här. Åh min mamma. Volt, hoppa över. Jabba geit. Nej. No, no, tillbaka. Nej. Yes. Yes. Yes! Yes! Okej, här måste vi ta det försiktigt nu. Vi måste få till en volt här och ta oss över. Hopp! Oh! No, nej, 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 nej. Vi måste bara ta oss över det här benet, okej? Okay? Om vi tar oss över det här benet så kommer allting bli bra. Okej, okay? Kon Karl! Kon Karl! Gör det nu! Jabba geit! Yes! Hej på er allihopa, everybody. Det är nu Martin Boom kommer att visa vägen här. Hur det ska gå till. Va? Sådär. Sådär. Nä. Åh nej, det här. No, no, jag kommer ju upp där. Nej, men vad fan, det är för att ni stör mig här. Stör inte Karl Kon. Oh my god, alla bara stör Karl Kon. Så det är därför allting går åt pipsvängen. Ja. Jaha, fuck. Va, va, va. Nej, nej. Jag var ju här. Oh my god, don't do this to me. Don't do this to me, please. I ask of you, don't kill me. Men varför gör du så? Ah! No! Stopp! Det här tycker ni är kul, va? Se Martin Boom liksom bara bli arg. Bli lite förbannad på den här lilla kalkon som inte gör det den ska. Det ser säkert skitlätt ut nu. Ni som kollar bara, ja, men det där klarar jag av. Oh my god. Okej, okay, vi har ju fått någonting i vår wardrobe i alla fall. Vad har vi fått? Clothes. Det där. Nu. Nu, kalkon. Nu stämmer din outfit till fullo här. Tills vi hittar något bättre. Oh. Okej. Okay. Nej, han skjuter ju sig upp med en shotgun. Det är fusk. No. Mo. Mo. No, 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 no. Don't hit your head. Karl Kon. What are you doing? Okej. Okay. Nej! Yeah. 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 Oh, yes. No. Don't. Yeah. Oh, nej. No. No, du, du, ja, nej! Ma, nej, sluta! Karl Kon, vad håller du på med? Så, ja, åh, aj, min arm, aj, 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 fan. Jag sitter och spänner armen så jäkla mycket så jag kommer ju få världens jävla tjockaste arm här. Bara på grund av att jag har spelat det här spelet, inte på grund av någonting annat, så... Aj, jag har kommit 13,935%, 14% av spelet än så länge. Tycker det är rätt så bra ändå. Kunde jag varit värre? Oh, hur ska man komma upp där? What the fuck? Oh no, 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 no. Nej, men jag lyckas ju aldrig med hoppet. Ah, no, tillbaka nu snälla. No! Okej. Där ja. Nej, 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 stoppi, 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 stoppi! Karl Kon! Ah, nej! No, don't! Don't do this for me! Don't do this to me! Okej, okay, stoppi, stoppi! Stoppi, stoppi! Okej, okay, hoppa! Fäck! Ah! Ja, nej! Mumma! Mumma! Mamma, okej. Okay. What? No! No! Nah! No! Don't do this to me! Ah! Jag är på spänn nu! Nu är jag på spänn! Nej! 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 Okej! Okay. Okej, okay, vi är tillbaka här nere. Fan, det är för att han håller på med sin shotgun hela tiden. Ha, nej, nu är vi tillbaka här. Här vill vi inte vara. Här vill vi inte vara. Här vill vi inte vara. Mm. Ah! No! No! Nej, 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 nej. Åh, jävla shotgun Jöns där uppe som förstör för mig!
Nej! Åh, det där var inte kul. Gud vad kul det här spelet var. Det här var verkligen det bästa spelet jag någonsin har spelat. Det är så varmt i mitt rum för solen ligger på. Och det blir varmt i mitt rum när solen ligger på. Det är pum. Oh yes, oh nej, oh yes, oh nej, oh yes, oh yes, oh nej, oh yes. Ibland, oh my god. Lugnt och försiktigt. No, lugnt och försiktigt säger jag. Det är inte olugnt. Inte, jag vill bara komma tillbaka dit jag var. Om jag får komma tillbaka dit jag var så är jag nöjd, okej? Okay? Då blir jag jätteglad. Nej, men det ser ju inte ut att hända någon gång i mitt liv, okej? Okay? Okej, okay, ja, vi är tillbaka här. Åh, nu kommer vi ramla ner igen. No, don't do this to me. Don't do this to me now. Okej. Okay. No. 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 Okej, okay, okej, okay, det funkar för mig! Ah! Ja! Ja, in här! Åh! Oh! Vi har kommit så långt som någon någonsin har kommit i det här spelet. Hur fan ska man ta sig upp här nu då? Du måste hoppa från vägg till vägg. Åh, oh, I did it! Åh, oh, nej! Åh! Oh. Försiktigt, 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 försiktigt. Åh, det här är inte bra. Det här är inte bra. Och lugn, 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 lugn. No! Mamma mia. Ah! No! No, I don't want to be here. I don't want to be here. Oh no, I don't want to be here. Oh nej. Oh nej. Ja. Va? Yeet! No! Kom upp igen! Nej! No! Don't do this to me now, Carl Kuhn! Carl Kuhn! Don't! No! Don't! Don't! Carl Kuhn! Okej. Okej. Jag tror vi måste ta en liten paus här. Okej, okay, jag tror att det där är så mycket som jag orkar av Pogo Stuck idag. Om du gillar att se mig plågas i Pogo Stuck och vill se mer, din sjuka jävel, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen, prenumerera om ni inte har gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Oh, här inne var det varmt. Jajamän, vi öppnar ett fönster. Tralala, lalala, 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 lalala. Oh.